måste glasögon. Tack Mikael, och då välkommen vi Claudia Olsson som är grundare och vd för Exponential AB, ett globalt konsultföretag som specialiserar sig på strategiska råd, analys och utveckling rörande digital transformation. Hon har länge arbetat med hur ny teknik påverkar medborgare och samhälle. Varsågod Claudia. Vi har energitekniska lösningar som kommer allt snabbare och vi ser också en konvergens mellan olika teknologier. Det här gör att medborgaren 2030 kommer förvänta sig ett samhälle där såväl sjukvård, utbildning, demokrati, infrastruktur på många sätt har påverkats av den här digitala utvecklingen. Och kommer också förvänta sig ett samhälle där många funktionerna är på något sätt integrerade. Jag tänkte dela ett par olika insikter från det här framtidsscenariet just för olika sektorer. Och en av de här sektorerna som givetvis kommer att påverkas är vår sjukvård och vår hälsovård. Och vi ser 2030 är att om vi tar vara på digitaliseringens möjligheter med artificiell intelligens, blockkedjeteknik, robotik, så kommer vi kunna närma oss en vision om ett samhälle som verkligen kommer att bli det friska, snarare än goda sjuka. Vi ser att till exempel lösningar som bygger på blockkedjan, artificiell intelligens kan hjälpa oss att också hantera patientjournaler, våra personliga data på ett mycket säkrare sätt, mer effektivt sätt. Och som också möjliggör att vi kan ta vara på de fyra stora trenderna som möjliggörs genom digitaliseringen, som kan sammanfattas genom de fyra P:na. Personalized, predictive, preventive och participatory, som egentligen handlar om att vi blir medskapare av vår egen hälsa. Vi ser också att sjukvård och hälsovård flyttas närmare oss. Och redan nu så kan vi se att vi har teknik som gör våra smarta hem ännu smartare. Genom att vi till exempel kan ha medicinska speglar i hemmen som ser till att när vi på morgonen går upp kan få en diagnos från spegeln när vi tittar oss vidare på morgonen. Därför att de här speglarna redan nu kan fånga upp digitala nätvärden, till exempel vår puls och så vidare. Och den här utvecklingen kommer allt mer. Så det är hälsoområdet. Om vi kollar på ett annat område som givetvis kommer påverkas och har många möjligheter att utvecklas, så är miljö, energi och livsmedelssektorn. Det vi ser är att vi har teknik som möjliggör delningsekonomi, cirkulära affärsmodeller och överhuvudtaget mycket mer effektiv resursanvändning för oss. Och det vi ser också är att tekniken gör att mycket hållbarhetsarbete blir mer transparent och kan följas upp. Både internationell reglering och samverkan, men också att vi direkt får direkt återkoppling från olika parametrar genom tekniska systemen. Och vi ser också att vi har andra förutsättningar genom 2030 för lagring av energi, men också att vi har en ökning av möjligheterna runt förnybara energikällor. Redan nu till exempel så har vi forskning där man har tagit fram egentligen färg, där man kan måla med solpaneler på våra hus, så vi kan ta vara mer på solenergi, och fler sådana lösningar kommer och är redan nu i labben på universiteten och forskar så mycket med möjligheterna. Och med något som också påverkas på mycket självklart vår arbetsmarknad. Vi ser att den snabba tekniken på många sätt påverkar många roller och arbetsuppgifter och att
arbetsuppgifter som tidigare har kunnat beskrivas som dirty, dumb and dangerous. Det är miljöer där människan inte naturligt vill verka, utan där vi istället har en maskineri och datasystem som bättre kan utföra uppgifterna. De kan automatiseras till högre grad. Och samtidigt innebär det att vi har potential att kunna fokusera mer på omvårdnad, kreativitet och komplex problemlösning som människor. Det vill säga att vi jämte de humanoida robotarna här på bilden, eller Hugo som är en av världens mest avancerade humanoida robotar, där har vi en fördel i uppgifter som inte är rutinmatade. Där automatisering fokuserar mer på rutinmatade uppgifter. Och det ser vi redan idag. Givetvis så påverkar den här trenden också att våra organisationer måste hitta andra sätt att arbeta med våra ledare. Och det här innebär bland annat att vi måste se över hierarkiska strukturer och också jobba mycket mer nätverksbaserat, mycket mer med samverkan för att kunna agera snabbare i världen som förändras så pass snabbt. Så det här är också en trend vi ser. Men framförallt så ser vi att den här utvecklingen av arbetsmarknaden också skapar behov av kompetens och uppgradering, ett livslångt lärande. Där ser vi att utbildning 2030, med hjälp av teknikens hjälp men också med hjälp av fantastiska lärare och utbildare, kommer gå mer mot att vara ännu mer utmaningsdrivet, jobba ännu mer tvärvetenskapligt. Och där man också kan lägga mindre tid i utbildning på administration, rättning av prov och istället lägga mer tid på interaktion. Men också att man kan ha mycket mer kvalitetssäkrade ämnesföreläsningar på distans så att man verkligen kan se till att alla får tillgång till högkvalitativ vård. Vi ser också att lärandet på ett helt annat sätt kommer behöva ske på jobbet och i relation till jobbet. Man kontinuerligt behöver utbilda sig för de uppgifter som förändras. I och med att tekniken påverkas så pass snabbt så innebär det också att vi på ett helt annat sätt måste börja jobba med kontinuerligt lärande för att möta de kompetensbehoven som finns. Och kollar vi på Norden så har vi fantastiska förutsättningar på många sätt, fantastiska digitala förutsättningar. Vi har otroliga mängder data i våra system, vi har bra samverkan, vi har talang, internationella nätverk, vi har välfärd, vi har utbildningssystem och vi har vision. Vi har många innovatörer, entreprenörer och entreprenörer som kan hjälpa till att skapa den här morgondagen. Men för att kunna komma dit så måste vi också ta steg på vägen som handlar om att vi måste våga testa på nya lösningar, jobba med snabbare prototyping, och samskapande.